Vita. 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 Familj. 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 Sjuksköterska. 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 Räv. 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 Fröken. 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 Läkare. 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 Kläder. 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 Fabrik. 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 Oroa. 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 Lejon. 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 Vita. Vita. Familj. Familj. Sjuksköterska. Sjuksköterska. Räv. Räv. Fröken. Fröken. Läkare. Läkare. Kläder. Kläder. Fabrik. Fabrik. Oroa. Oroa. Lejon. Lejon. Söt. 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 Räkna. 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 Sväng. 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 Svag. Svag. Svag.
svag mynt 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 ljuv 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 b b b b fot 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 bakåt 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 äta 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 söt söt räkna räkna sväng sväng svag svag mynt mynt ljuv ljuv b b fot fot bakåt bakåt äta äta seger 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 björn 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 fläsk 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 hungrig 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 knä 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 ursäkt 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 leende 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 Lila. Lila.
Lilla. Lilla. Mun. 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 Hög. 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 Seger. Seger. Björn. Björn. Fläsk. Fläsk. Hungrig. Hungrig. Knä. Knä. Ursäkt. Ursäkt. Leende. Leende. Lilla. Lilla. Mun. Mun. Hög. Hög. Ko. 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 Hjälte. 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 Mot. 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 Törstig. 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 Kvinna. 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 Häftigt. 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 Stor. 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 Volleyboll. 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 Vilja. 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 Skede. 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 Go. Go. Hjälte. Hjälte. Mot.
mot törstig törstig kvinna kvinna häftigt häftigt stor stor volleyboll volleyboll vilja vilja skede skede snabb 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 runt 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 färsk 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 kniv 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 rena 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 barberar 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 lära sig lära sig lära sig lära sig ha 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 gifta sig gifta sig gifta sig gifta sig smutsig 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 snabb snabb runt runt färsk. Färsk. Kniv. Kniv. Rena. Rena. Barberar. Barberar. Lära sig. Lära sig. Ha. Ha. Gifta sig. Gifta sig. Smutsig. Smutsig.
Studerande. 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 Blå. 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 Torr. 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 Mage. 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 Efter. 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 Par. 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 Muskel. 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 Molning. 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 Stark. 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 Beröm. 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 Studerande. Studerande. Blå. Blå. Torr. Torr. Mage. Mage. Efter. Efter. Par. Par. Muskel. Muskel. Molning. Molning. Stark. Stark. Beröm. Beröm. Älskling. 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 Kropp. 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 Levande. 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 Grön. Grön. Grön.
grön, skjorta, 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 ansikte, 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 moster, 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 armbåge, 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 kust, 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 passera, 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 älskling, älskling, kropp, kropp, levande, levande, grön, grön, skjorta, skjorta, ansikte, ansikte, moster, moster, armbåge, armbåge, kust, kust, passera, passera, små, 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 stå, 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 lim, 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 kolla på, kolla på, kolla på, kolla på, delfin, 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 socker, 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 post, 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 blomma, blomma,
Blomma. Blomma. Djur. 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 Kör. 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 Små. Små. Stå. Stå. Lim. Lim. Kolla på. Kolla på. Delfin. Delfin. Socker. Socker. Post. Post. Blomma. Blomma. Djur. Djur. Kör. Kör. Plocka. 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 Måltid. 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 Vatten. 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 Hemlighet. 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 Våt. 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 Höger. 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 Tillsammans. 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 Dyr. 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 Tryck. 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 Jaga. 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 Plocka. Plocka. Måltid. Måltid. Vatten.
Vatten. Hemlighet. Hemlighet. Våt. Våt. Höger. Höger. Tillsammans. Tillsammans. Dyr. Dyr. Tryck. Tryck. Jaga. Jaga. Kort. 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 Växa. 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 Promenad. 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 Fisk. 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 Innan. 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 Gym. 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 Klar. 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 Suddgummi. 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 Groda. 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 Tidigt. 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 Kort. Kort. Växa. Växa. Promenad. Promenad. Fisk. Fisk. Innan. Innan. Gym. Gym. Klar. Klar. Suddgummi. Suddgummi. Groda. Groda. Tidigt. Tidigt.
Bro. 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 Sax. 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 Skog. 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 Kyckling. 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 Farbror. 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 Dryck. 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 Besök. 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 Vegetabiliska. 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 Glädje. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Bro. Bro. Sax. Sax. Skog. Skog. Kyckling. Kyckling. Farbror. Farbror. Dryck. Dryck. Besök. Besök. Vegetabiliska. Vegetabiliska. Glädje. Glädje. Känna till. Känna till. Gris. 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 Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Gråta. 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 Hatt. Hatt. Hatt.
Hatt. Kontanter. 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 Hitta. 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 Kanin. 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 Hund. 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 Farfar. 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 Skrika. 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 Gris. Gris. Njut av. Njut av. Gråta. Gråta. Hatt. Hatt. Kontanter. Kontanter. Hitta. Hitta. Kanin. Kanin. Hund. Hund. Farfar. Farfar. Skrika. Skrika. Tärningar. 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 Häst. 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 Cykel. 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 Mjölk. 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 Lärare. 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 Dra. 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 Flyga. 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 Klassrum. Klassrum.
Klassrum. Klassrum. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Bakom. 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 Tärningar. Tärningar. Häst. Häst. Cykel. Cykel. Mjölk. Mjölk. Lärare. Lärare. Dra. Dra. Flyga. Flyga. Klassrum. Klassrum. Ring upp. Ring upp. Bakom. Bakom. Springa. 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 Tand. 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 Stol. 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 Behöver. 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 Mus. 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 Penna. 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 Tacka. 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 Skratt. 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 Falla. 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 Godis. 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 Springa. Springa. Tand. Tand. Stol.
Stol. Behöver. Behöver. Mus. Mus. Penna. Penna. Tacka. Tacka. Skratt. Skratt. Falla. Falla. Godis. Godis. Säga. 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 Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Snabbt. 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 Svart. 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 Nu. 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 Av. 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 Tå. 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 Sluta. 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 Steg. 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 Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Säga. Säga. Koka upp. Koka upp. Snabbt. Snabbt. Svart. Svart. Nu. Nu. Av. Av. Tå. Tå. Sluta. Sluta. Steg. Steg. Använda sig av. Använda sig av.
Punkt. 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 Närvarande. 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 Vem. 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 Svår. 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 Göra. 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 Jacka. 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 Klocka. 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 Måla. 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 Ensam. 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 Orm. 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 Punkt. Punkt. Närvarande. Närvarande. Vem. Vem. Svår. Svår. Göra. Göra. Jacka. Jacka. Klocka. Klocka. Måla. Måla. Ensam. Ensam. Orm. Orm. Skrivbord. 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 Förstå. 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 Schema. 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 Lögn. Lögn. Lögn.
Lögn. Borsta. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Dal. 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 Ner. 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 Rösta. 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 Axel. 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 Skrivbord. Skrivbord. Förstå. Förstå. Schema. Schema. Lögn. Lögn. Borsta. Borsta. Tycka om. Tycka om. Dal. Dal. Ner. Ner. Rösta. Rösta. Axel. Axel. Dansa. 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 Får. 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 Fånga. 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 Komma. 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 Golv. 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 Drake. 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 Resa. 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 Ärta. Ärta.
Äta. Äta. Jobb. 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 Väska. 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 Dansa. Dansa. Får. Får. Fånga. Fånga. Komma. Komma. Golv. Golv. Drake. Drake. Resa. Resa. Äta. Äta. Jobb. Jobb. Väska. Väska. Lätt. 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 Mat. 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 Peppar. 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 Lång. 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 Polis. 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 Dörr. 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 Bok. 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 Lektion. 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 Tallrik. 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 Kall. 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 Lätt. Lätt. Mat. Mat. Peppar.
peppar lång lång polis polis dörr dörr bok bok lektion lektion tallrik tallrik kall kall ha kvar ha kvar ha kvar ha kvar billig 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 bra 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 slips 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 flygplan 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 sylt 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 studie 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 meddelande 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 tillbaka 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 kjol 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 ha kvar. Ha kvar. Billig. Billig. Bra. Bra. Slips. Slips. Flygplan. Flygplan. Sylt. Sylt. Studie. Studie. Meddelande. Meddelande. Tillbaka. Tillbaka. Kjol. Kjol.
Brun. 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 Fattig. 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 Sova. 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 Modig. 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 Gryta. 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 Enorm. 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 Låg. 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 Förlåt. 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 Arm. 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 Tror. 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 Brun. Brun. Fattig. Fattig. Sova. Sova. Modig. Modig. Gryta. Gryta. Enorm. Enorm. Låg. Låg. Förlåt. Förlåt. Arm. Arm. Tror. Tror. Mygga. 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 Varm. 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 Frukost. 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 Lyssna. Lyssna. Lyssna.
Lyssna. Hjälp. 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 Gul. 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 Hård. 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 Fängelse. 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 Gaffel. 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 Mycket. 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 Mygga. Mygga. Varm. Varm. Frukost. Frukost. Lyssna. Lyssna. Hjälp. Hjälp. Gul. Gul. Hård. Hård. Fängelse. Fängelse. Gaffel. Gaffel. Mycket. Mycket. Sätta. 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 Brandman. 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 Anlända. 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 Linjal. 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 Näsa. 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 Flytta. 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 Bröd. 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 Nacke. Nacke.
Nacke. Nacke. Ben. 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 Steka. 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 Sätta. Sätta. Brandman. Brandman. Anlända. Anlända. Linjal. Linjal. Näsa. Näsa. Flytta. Flytta. Bröd. Bröd. Nacke. Nacke. Ben. Ben. Steka. Steka. Bra. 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 Runda. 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 Har på sig. Har på sig. Har på sig. Har på sig. Prova. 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 Bära. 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 Tjock. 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 Ringa. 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 Göra. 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 Sjuk. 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 Get. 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 Bra. Bra. Runda. Runda. Har på sig. Ha
Har på sig. Prova. Prova. Bära. Bära. Tjock. Tjock. Ringa. Ringa. Göra. Göra. Sjuk. Sjuk. Get. Get. Anka. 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 Dotter. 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 Bild. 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 Tå. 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 Minne. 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 Ge. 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 Sköldpadda. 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 Fjäril. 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 Spela. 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 Mormor. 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 Anka. Anka. Dotter. Dotter. Bild. Bild. Tå. Tå. Minne. Minne. Ge. Ge. Sköldpadda. Sköldpadda. Fjäril. Fjäril. Spela. Spela. Mormor. Mormor.
Examen. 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 Hoppas. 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 Rädsla. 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 Förmögenhet. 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 Fotboll. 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 Mänsklig. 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 Rök. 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 Öga. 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 Baka. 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 Tvätta. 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 Examen. Examen. Hoppas. Hoppas. Rädsla. Rädsla. Förmögenhet. Förmögenhet. Fotboll. Fotboll. Mänsklig. Mänsklig. Rök. Rök. Öga. Öga. Baka. Baka. Tvätta. Tvätta. Anteckningsbok. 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 Potatis. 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 Gammal. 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 Elefant. Elefant. Elefant.
Elefant. Strumpor. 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 Dålig. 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 Låna. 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 Dö. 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 Myra. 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 Avsluta. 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 Anteckningsbok. Anteckningsbok. Potatis. Potatis. Gammal. Gammal. Elefant. Elefant. Strumpor. Strumpor. Dålig. Dålig. Låna. Låna. Dö. Dö. Myra. Myra. Avsluta. Avsluta. På. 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 Tandläkare. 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 Kock. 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 Tumme. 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 Hål. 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 Nötkött. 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 Skära. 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 Ha sönder. Ha sönder.
Ha sönder. Ha sönder. Prata. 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 Ung. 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 På. På. Tandläkare. Tandläkare. Kock. Kock. Tumme. Tumme. Hål. Hål. Nötkött. Nötkött. Skära. Skära. Ha sönder. Ha sönder. Prata. Prata. Ung. Ung. Igen. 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 Dröm. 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 Blåsa. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Äpple. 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 Dun. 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 I. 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 Trädgård. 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 Blåsigt. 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 Sur. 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 Igen. Igen. Dröm. Dröm. Blåsa.
Blåsa. Stanna kvar. Stanna kvar. Äpple. Äpple. Dun. Dun. I. I. Trädgård. Trädgård. Blåsigt. Blåsigt. Sur. Sur. Hud. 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 Arg. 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 Kök. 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 Blod. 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 Ägg. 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 Långsam. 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 Stövlar. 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 Middag. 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 Se. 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 Nej. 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 Hud. Hud. Arg. Arg. Kök. Kök. Blod. Blod. Ägg. Ägg. Långsam. Långsam. Stövlar. Stövlar. Middag. Middag. Se. Se. Nej. Nej.
Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Växla. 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 Resten. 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 Läsa. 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 Ön. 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 Frånvarande. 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 Skal. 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 Köpa. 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 Ris. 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 Vild. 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 Tvärs över. Tvärs över. Växla. Växla. Resten. Resten. Läsa. Läsa. Ön. Ön. Frånvarande. Frånvarande. Skal. Skal. Köpa. Köpa. Ris. Ris. Vild. Vild. Byxor. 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 Både. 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 Kontrollera. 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 Ut. Ut. Ut.
Ut. Så. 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 Bomba. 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 Vakt. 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 Botten. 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 Vänta. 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 Följ. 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 Byxor. Byxor. Både. Både. Kontrollera. Kontrollera. Ut. Ut. Så. Så. Bomba. Bomba. Vakt. Vakt. Botten. Botten. Vänta. Vänta. Följ. Följ. Smörgås. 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 Mor. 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 Brorsan. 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 Ledsen. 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 Ton. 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 Bröst. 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 Ful. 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 Fråga. Fråga.
Fråga. Fråga. Leva. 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 Väder. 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 Smörgås. Smörgås. Mor. Mor. Brorsan. Brorsan. Ledsen. Ledsen. Ton. Ton. Bröst. Bröst. Ful. Ful. Fråga. Fråga. Leva. Leva. Väder. Väder. Grå. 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 Stolthet. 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 Simma. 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 Galen. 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 Färg. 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 Öra. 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 Inbjudan. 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 Tala. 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 Samla. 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 Katt. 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 Grå. Grå. Stolthet. Stolthet. Simma.
Simma. Galen. Galen. Färg. Färg. Öra. Öra. Inbjudan. Inbjudan. Tala. Tala. Samla. Samla. Katt. Katt.